Ja, hejsan. Vi ska sammanfatta Europamästerskapen i simning anno 2017. Det gör vi bredvid Sveriges fulaste julgran, som vi har klassificerat den som. Men ni ska se den som en hyllning till det danska arrangemanget på Royal Arena i Köpenhamn, som alldeles för en liten stund sedan avslutades. Och Thomas Jansson, vad säger du om den här sista dagen som innebar tre svenska guldmedaljer? 100 fjärilsim för damer, Sara Sjöström. 50 frisim för damer, tillika Sara Sjöström. Och så damlagkappen 450 medley där Sverige vann från en ytterbana före Danmark på en annan ytterbana. Och Thomas Jansson, före detta förbundskapten och expertkommentator på Eurosport, tycker så här. Till att börja med, en stor eloge till dig, Bossa, att du lyckades finna den här granen ute i skogen. Det är jag imponerad av. Sverige har faktiskt genom åren ganska ofta haft förmågan att ha energi kvar sista dagen. Dels har vi ganska bra grenar både på VM och EM när det är sista dagen. Men man har faktiskt ett upplägg som gör att simmarna spar mycket energi under mästerskapen och det betalar sig. Det kan man se ganska generellt. Sen är vi ganska duktiga, om vi ska generalisera, på att simma lagkapper. Jag kan ju nästan säga att jag, om inte dömde ut med medaljchansen, jag såg den som väldigt liten på avslutande lagkappen. Det var ju en av de, med all respekt för VM-guld i Rom eller OS-silver i Sydney eller Kazans medlelagkapp. Men det var en superrolig lagkapp de gjorde, tjejerna, med då Hanna Rosvalls personliga rekord på startsträckan och sen Sofie Hansson, Sara och Michelle Kohlman. Bra växlingar, en väl genomförd lagkapp. Så att, sista dagen blev ju en... Hade vi varit i Jönköping hade vi kunnat sagt att det var en halleluja eftermiddag, men det var en fantastisk eftermiddag. Det var bra. Ja du, det var det. Och det blev sammanlagt då tre guld för Sverige, tre silver och ett brons. Den medaljskörden på sju medaljer, kan den anses vara rimlig i det här sammanhanget? Ja, alltså vi är ju trots allt inne i en liten generationsväxling och så vidare. Och det går inte att jämföra de här mästerskapen med hur de var för 10-12 år sedan, än mindre hur de var på slutet av 90-talet. Konkurrensbilden har växt. Det är tufft att ta medaljer. Så att medaljmässigt tycker jag Sverige ska vara nöjda. Sen har vi ju genom de här dagarna vi har redovisat haft lite synpunkter på olika saker. Men sammantaget gör Sverige, tycker jag, ett bra mästerskap. Det var ju underkant 20 stycken nationer som tog medaljer på EM. Och det var sammanlagt 47 nationer med och tävlade. Så att även om det inte är ett globalt utan ett kontinentalt mästerskap, så är det väldigt hög klass på den då. Nästa år, ja, då är det världsmästerskap i simning. Och de världsmästerskapen i kortbassäng, de simmas i Huangzhou i Kina. VM i Kina, alltså 2018. Vi har ett Europamästerskap i Glasgow till sommaren och så har vi naturligtvis SM-vecka i försimningens del, Landskrona, när det är snack om långbassäng. Har vi mer att tillägga till den här sista dagens sammanfattning, Thomas, innan vi rundar av från rapporteringen från EM? Ja, nu vet inte jag om jag lyssnade dåligt, men jag tror inte du nämnde Swim Open som går i början av april, som ju är också uttagning till sommarens mästerskap och ett arrangemang som Eurosport också sänder live på plats. Så det blir ju nästa viktiga milstolpe för svensk simning och se vart vi är på väg. Lagmässigt de senaste åren så har det inte kanske varit riktigt på topp. Jag känner... Med det här som blev nu i den här lagkappen så känner jag mig lite mer till freds inför framtiden. Och det är på något sätt för att bilda slutord för vår rapportering här under dagarna från Royal Arena i Köpenhamn och från andra ställen i världen. Med granen här så hoppas vi alla att ni får en riktigt fin jul. Njuter, ta det lugnt och ha det bra.
Och så ses vi inom kort någonstans i en telefon, en padda i verkligheten eller en TV nära dig. Tack och hej! Och god jul!